Gunilla och Erikas ridäventyr börjar nu lida mot sitt slut. Och det är en nöjd Gunilla som förbereder för hemfärd. Hello! We had a wonderful time. I wanted to return the keys. Yes. Den här resan har varit fenomenalt rolig. Alltså jag har skrattat och känt mig väldigt fri. Rick! Hello! Det har varit en bra erfarenhet. En erfarenhet som man kommer att tala om resten av livet. Gud, så snygg! Så att den här resan har inneburit för mig alla typer av känslor som man kan ha. Vi har skrattat, vi har haft roligt, men jag har varit dödsrädd, ångestfylld, panikslagen, arg lite. Kanske inte så mycket arg. Nej, inga arg alls. Det är härligt. Inte arg alls. Well, I was going to ask you for a favor. Sure. Would you be able to help me with my one suitcase? Sure. And put it in the trunk of my car? I can try. Det har varit väldigt många känslosvallningar. Erika, hi. Look who's here. Oh, hi. Hello. How you doing? So good. Okay. So, where's the suitcase? Well, the suitcase is right here, Rick. It's not difficult. This one, yeah. This is the car. It's full of clothes to needy children, you know. Anything else? Yes. You want back here? One more thing. You know how obsessed I am with pictures. So I wanted to have a picture of you and I. Oh, and yeah. And Erika definitely is the perfect photographer for that. Is she now? Yeah. Well, Erika, where shall we be? Where do you want it? Like this with the green in the background. There you go. Perfect. Right here. Take it like, not a, yeah, take different shots. Like a full length and a close up and all. Vi ska göra om den här roadtrippen. Absolut. Alltså, vi kommer att nu vara hästbitna. Jag är säker på det. Jag har känt att den här resan är värd så mycket för oss. Det är någonting som vi aldrig kommer att glömma. Den här första ridfärden för Erika som var skräckenjagande och farlig. Men ändå att vi klarade det med perfektion skulle jag vilja säga. Thank you, darling. Thank you. Uh-huh. I wish I would have known. I would have shaved. Oh, but you look in a scale from 0 to 10, you're a 10. Thank you so much. Yes. I'll take that as a compliment. Thank you. See ya. We'll see you soon. See you, miss. Okay. You take care. See it was nice meeting you guys. Nice meeting you. Alltså, jag blir alltså knävstag för den här mannen, Rick. Visst är han fin? Mm-hmm. Ja, han har väldigt många attribut. Han skulle duga till mycket. Jag skulle ha bett honom backa ur bilen. Hur ska jag komma ut härifrån? Är jag uppe? Ja. Åh nej, nej, nu välter den. Hatar såna här tajta spots. Sitter fast. Nej, det gör inte det. Titta, got it. Jag har gjort det. Det verkar som om man kan lita på en mekanisk häst.